Hej mina vänner, välkomna till ännu en magisk kväll på Norrova golfbana. Dagens lilla grej är ju att vi kämpar ofta med att få svingspåret gå inifrån och ut. Men ibland behöver vi gå en omväg för att kunna känna vad som är rätt. Jag vill slå mina wedgar med en öppen stans. Därmed särar jag på svingspåret och stansen. Och det ska vi fördjupa oss lite grann i, för det är viktigt med allt från en wedge till driver. Slår jag en sån här kort wedge, den är kanske 35-40 meter någonting i den stilen, så vill jag ha en öppen stans. Det kommer mycket från bowling, rulla kula och lite andra såna här saker. Att krafthanden har mycket lättare att jobba mot mål om jag inte står i vägen för mig själv. Och det är gärna att jag gör det om jag skulle ställa mig stängt istället. Men det lär mig också någonting annat. Att stå med kroppen uppställd så och tänka mig att jag svingar mot mål som är så, gör ju att jag tvingas skilja på stans, sikte och svingspår. Jag siktar ju klart höger om flaggan, men jag svingar till flaggan. Så i förhållande till hur jag står så svingar jag alltså inifrån och ut. I den här hastigheten så hinner jag ju också känna vad jag gör. Jag kan till och med titta gräset och se att klubban, den går ju inte längs med stansen utan den går utåt. Skulle jag släppa klubban i svingen så skulle ju den gå. Det är betyget på att jag faktiskt har gjort det här rätt. Jag har inte svingat runt mig och in och jag har inte dragit in klubban utan kraften går utåt, inifrån och ut. Det här är ju någonting jag faktiskt hinner känna lite grann när jag slår de här korta slagen. Slår jag fulla slag, då är det lite knepigt att alltid hinna känna vad jag gör. Framförallt från början när jag kanske försöker ändra ett spår som har varit utifrån och in till att bli inifrån och ut. Slår jag då alltså slaget så är målet att jag ska känna att klubban känns som den går lite mot mål, kanske till och med vänster om mål. Men stansen är fortfarande helt, ja, den är ju 15 meter höger om målet. Så vi särar på stans och svingspår. Minimalt höger om pinnen. Kände att jag ändå drog in den lite grann med mig. Och det här är ju utmaningen. Kan hjärnan sära på det här så kan jag ju sen ställa mig och ta en full sving och fortfarande få klubban att gå ut. Vilket då gynnar våra dråslag i alla slag vi försöker lära oss. Så igen, här blir slaget ganska rakt för att jag står till höger men svingar mot mål. Men det lär mig att sära på var jag står och var jag slår. Klubbans väg blir alltså inte samma som stansen. Den där tyckte jag om lite bättre för den var faktiskt lite vänster om. Jag har gått ganska så bra mot mål. Jag har särat på stans och svingspår, alltså klubbans väg. Och hur jag siktade. Och det där är rätt knepigt. Om jag har blivit itutad konstant hela tiden. Att jag har siktat fel och det är därför jag har slagit fel. Så är det svårt att bryta det. Men genom att göra det i lite lugnare tempo. Med kanske en wedge i hand. Så kan jag känna att jag inte går hit bort. Utan jag faktiskt kan få klubban att flyga iväg. I en annan riktning. Kasta klubbor kan jag inte rekommendera. I alla fall inte med någon kraft. Men att göra de där små kasten kan göra att du faktiskt känner lite grann, vad är det jag håller på med? Tar jag med mig och drar allting runt eller får jag faktiskt en release, en kast, rörelse i den riktning jag vill? Bra träning. Träna med lite öppen stans, lugna slag. Det ger, tycker jag, bättre känsla. Det blir mer som att bovla och rulla kula. Något som jag kunde i alla fall en gång i tiden. Så lite öppen stans, ganska lärorikt, tycker jag.